Ja, men då får du ställa frågor om mig. Vad heter du? Ja. Bengan. Är det du som är Bengan? Ja, jag som är Bengan. Vad brukar du göra i odlingar om dagarna? Klippa gräs. Är det det bästa du vet? Ja. Vi skulle testa den här micken som kostar 80 kronor från eBay. Jaha. Skulle du kunna gå längs med gatan här? Så vi kan se vilket håll? Ja, vilket är höger. Det är det. Ja, då tar vi andra. Ja, tar vi då, så är det. Ja. Så går du. Jag visar när du kommer tillbaka. Du bara tänker jag. Jaha. Kan du prata lite med dig själv under tiden? Ja, det kan jag väl göra. Ja, jag begriper inte vad det är. Det är väl sådana billighetsgrejer de har köpt nu, misstänker jag. Kan du höra mig där? Det kommer cykel bakom dig. Kan du höra? Jag går här. Kan du höra mig nu? Hör du mig nu? Eller du har ingen kontakt? Nej, jag kommer. Har jag vägen eller något? Nej, det är bara han testar en mic som jag... Och håller han på där och grejer. Ja, Hör du någonting? Nu när de står i vägen. Trafikförseelser. Det är inte bra det där. De undrar om de håller i vägen och sådär. Ja, okej. Okay. Så. Ja, vad tyckte du om detta testet då? Jo då. Var det bra? Ja, men jag var ju en trafikförare. Ja, du får ha reflexväst på dig nästa gång. Ja, får jag ha det. Är det något du vill säga till publiken här, för jag lägger ut här på YouTube? Jag lägger det på YouTube? Ja. Ja. Det är väl inget särskilt att säga om det. Ja. Det är bara undrar om, vad tycker du om nya Google Plus? Det är dagens fråga. Vad tycker du om nya Google Plus? Ja.